Ja, precis. Spelat in ett litet nytt koncept jag tänkte till Instagram med Friday Flowers. Jag ska visa er. Jag älskar ju. Hej, jag spelar Super Smash Bros. Jag spelar Super Smash Bros. Jag älskar att köpa alltså så här billiga blommor på ICA och liksom göra egna buketter. Och då tänker jag så här, varje fredag. Oj, balans. Varje fredag så tänkte jag att jag ska lägga ut en liten så här bukett. Följ gärna. Men hörni, det är påskhelg, vilket betyder långledigt. Men hallå. Ja, vi kan göra det sen. Okej. Vi har ju den här fantastiska som vi har tagit fram nu på påsken. Den här gjorde ju Fredrik till mig förra året i hans 3D-printer. Nej, stopp. Det är inte lördag, det är fredag. Och påskharen kommer imorgon om man är... snäll! Precis. Ja, påskhelgen betyder att det är full fräs här hemma. Vi har våra kompisar som kommer att hälsa på från Stockholm idag med deras 3 barn. Och ja... det är full fräs helt enkelt. Men Fredrik och Lorenz är storhandla inför liksom all mat och påsklunch och tjofadrickan. Så att jag ska tömma våra kyl. Ni vet ju att vi har haft frysrensning de senaste veckorna. Så att det här är liksom the leftovers after that. Och vi behöver rensa och fixa och dona. Så jag tänker att vi får se det. Kylen är fylld och städad. Fantastiskt. Nu har hela familjen klätt på sig. Jag ska ta fram lite fleecejackor och grejer. För vi ska nämligen på långfredagsbrunch tillsammans med våra vänner. Vilket känns så himla skönt att inte laga mat. Alltså, vi ska laga mat hela helgen. Så att jag känner så här, när Emily sa det, ska vi gå på långfredagsbrunchen? Jag bara, Ja, det ska vi. Det regnar dock ute. Jag kanske ska regnjacka förresten. Ja. Men det är bra, för det här regnet smälter. Men jag tror vi behöver lite regnjackor faktiskt. Jag tar nog på mig en hatt. Det är alltid ett bra sätt att skydda håret. Så ska vi se här. En regnjacka. Hemkommen, alltså det var en otrolig brunch. Så otroligt mätt. Gick jättebra med alla barnen, de var jätteduktiga på restaurangen. Ja, det var verkligen en succé. Jag ska städa undan lite här i hallen tänkte jag. Vi ska faktiskt göra om här i hallen i snar framtid för att få lite bättre förvaring. Det här är en jättesnygg lösning om man har liksom en jacka hängandes, men så är inte fallet. Men jag behöver liksom stöka undan lite för att
våra kompisar. Malin, Jonte och alla deras tre barn kommer ju helgen, som sagt. Så att jag känner att vi behöver liksom stöka dem lite. Vi ska göra det. Men det var en väldigt trevlig stund på restaurangen. Jag och Fredrik tog vi la oss i sängen en stund. Och bara, mamma, vi behöver vila lite. Har du sett Coco? Nej, jag har inte sett Coco. Jag dricker blå dryck. Vira blå tira. Chips. Och det. Men nu är det typ en timma tills Malin Jonte kommer. Ja. Och snabbt pyntade lite på bron här. Hittade någon björk som hade blåst sönder. Ikväll ska vi göra smashed hamburger taco. Det var jättelänge som vi gjorde den. Och det är så otroligt, otroligt gott. Men jag vann jag. Vem du? Ser jag ingenting? Gör inte? Nej. Gör så här. Oh, hej. Ska vi sitta försiktigt här? Smashed hamburger taco. Ska du, kan du berätta att vi ska göra det? Inte ta skrika, den. Inte skrika. Jag ska se till gummi där. En två stycken gummi. Det är en sån. Ja. Men då ska du dem. Ja. Men vi ska inte äta dem nu. Vi ska göra en Big Mac-sås till det. Ja. Jag länkar den i beskrivningen. Den är jättegod. Och ja, det är egentligen bara så här. Vi väntar ut dem och vi ska bara ha mysigt. Mysig kväll. Åh. Du är på lånet. Du behöver inte skrika på dem. Du kan, vet du vad? Din, lyssna på mig. Lyssna på mig. Sänk gärna din röst. För du skriker hela tiden, älskling. Och nu kommer det tre andra barn här. Ja. Så att ljudvolymen kommer att vara hög. Ja. Nej, lyssna på mig. Ja. Du måste tänka på det. Du måste sänka din volym. Hör du vad jag säger? Du måste sänka din volym, för du skriker, älskling. Ingen fara. You'll never feel the way I feel. You don't know if my love is real. Baby, listen to me, here's the deal. When you're not here, I'm not the same. Needing a new chapter, babe. Been stuck here in a bed for days. I've been staring at the telephone. Cause when you're gone, I miss the pain. Late o'clock, body talk. There's no need to bring it up. Nothing you say makes it better. Bring up, Mark. Bring up, Wrecking ball, tear apart. Issues left behind. God morgon! Vi är ute hela gänget på promenad, morgonpromenad. För vi ska, de vill jättegärna se, just som Malin vill jättegärna se lokalen. Så då tar vi en promenad dit, för vi känner ju också att vi behöver utröra på oss lite innan all påskgodis och påskmat och allting. Så vi käkar frukost. Jag vet inte riktigt vad klockan är, men vi tar oss ut på en promenad. Alltså det kommer så mycket snö innan. Jag känner bara... Snälla, sluta, kom! Alltså vi vill ha vår. Men det här är förhoppningsvis... Hej! Det här är förhoppningsvis sista snön. Kolla vad jag har fått. Jag fick en pick, Minecraft-picka. Jag också. Ja, pappa har gjort dem till er. Det är i 3D-printen. Så vi tar oss ner till stan. Och
Ja, men promenera och sen gå hem och fixa påsklunch och sen kommer med Maria Patrik med deras barn och ja, så det är full hibba buriba. Kolla vad som har hänt här då. Vi står alla här ute, vi har precis varit här inne allihopa. Fredrik lägger bara ett lager färg innan vi går. Men alltså kolla vad fint det börjar bli här. Allt det här får ni se då i nästa vlogg blir det. För nu är det ju ledighet som gäller. Men det är, ja. Så kul. Nu promenerar vi hem då, älskling. Jag går ut och väntar. Lås, eller släcker du? Tack. Klockan är nu runt 11. Och vi har ju kommit hem från vår promenad. Alltså så skönt. Bara liksom få komma ut sådär. Nu ska jag bara snabbt fixa ordning med lite och så ska vi börja liksom fixa med påsklunch. Påskbuffé. Jag, alltså påsken är verkligen en av mina högtider alltså. Jag tycker det är så god mat, trevligt, inga så här, det är inte som julen när det är julklappar och alltså du vet allt det där. Det här är mer liksom bara prestigelöst. Och trevligt. Vi tror att solen kommer att sticka fram lite här på eftermiddagen. Så vi funderar på om vi ska liksom försöka kocka allting ute. Alltså alla köttbullar, prinskorvar och sånt där. Vi ska göra det ute på Mörrekan. Så Fredrik håller på att förbereda för det ute i köket nu. Annars så får vi vara inne liksom. Men det skulle vara skönt eftersom vi är så sjukt många. Så känns det som att det skulle vara skönt att få att kunna göra någonting ute i alla fall. Tänkte vi. Jag har också bara tagit en snabb dusch. Det är så skönt att gå på en promenad så här, för då tröttar man ut barnen lite. Då är de liksom lite mosiga och härliga nu, så kan de chilla lite och innan det liksom är dags för lunch och påskäggsjakt och ja, men allt det där. Ni, jag är ju säkert inte ensam om att ha sett det här TikTok, virala TikTok-grejen. Att man kör potatisbullar i våffeljärnet. Och så ska vi toppa med smetana, rödlök och lite rom. Nu håller jag på med en till. Det är smörkaka. Ja, det här är våran efterrätt. Vi får ingen påskägg, så vi får efterrätt istället. Kladdkaka. Kladdkaka. Ja, men det är en annan sån här Instagram reel chifras som jag har sett. Det ska bli. Alla vi vuxna får frödinge kladdkaka. Dulce de leche som vi ska lägga på så här. Och sen ska vi ha vispad crème fraîche med vaniljsocker. Så nu möbleras det om hela vardagsrummet här. För nu ska de här ha cleaning night. Och matsalsbordet står här. Och så Formel 1 kväll. Och jag och Malin ska träffa mina tjejkompisar. Och gå ut och dricka lite drinkar. Så här påsklördagen. Vad säger man? Påskafton va?
Jag vet inte om de ser, jag tror påskafton. Nej. Så jag är bara på att se nu vad... Jag ska på mig, jag har inte bestämt mig. Men jag tror det blir den här bodyn från Zara. Möjligtvis de här byxorna från Naked. Och... eller ett par andra byxor från Naked. Och en gammal jeansjacka. Och så måste vi bara... fixa sminket. Så de ska game night. Alltså, hur känns det? Träskivor så skruvar vi fast den. Nej men. Vad är det frågan om? Nej, det är inte skruva fast i matbordet. Nej. Hallå? Hallå? Nej. Och så att nu har vi liksom ingen mat. Vi har ingen matsal som bor här längre. Utan den ska vara där. För de ska köra. Sätt den här ut i kanten. Ja, den här går också. Formel 1-spel. Men jag behöver som sagt... fixa sminket lite. Ja, men jag tror att den här bodden blir nice med det här. Jag bara funderar på om jag inte skulle ha de här byxorna. Förlåt, det blir just snart. Nu blir det just att jag skulle ha ett par andra typ, alltså så här kostymbyxor bottom med lite tajtare. De här är väldigt liksom, väldigt ljus. Jag vet inte vart de är. Är de i tvättkorgen? Kan de vara i tvättkorgen? Hade de i förrgår. Det här. Alltså det här. Kan jag störa gärna på mig själv. Jag hade de i förrgår. Ah, jag har skitsamma. Jag börjar sminka mig i alla fall. Sen ska vi plocka upp Emily. Och sen så tar vi lite drinkar med mina tjejkompisar. Alltså jag har några tjejkompisar som är här liksom hälsar på sina föräldrar. För de bor ju i Stockholm annars. Men de är här och hälsar på sina föräldrar. Och då brukar vi alltid försöka ses lite när de är här. Trevligt att få komma ut lite. Det blir nice. God morgon. Jag filmade ingenting igår. Vi hade en jättetrevlig kväll och det var väldigt mycket folk ute på byn. Hej! Hej! Har du packat allting? På byn? Alldeles strax har jag packat allting. Ja, nice. Fredrik håller på att göra ordning lite paket som ska till Stockholm. Transporteras till Stockholm med våra vänner. De håller på att packa in i bilen och lite så nu. De ska åka hem. Och det vi ska göra idag är att packa till fjällen. Vi åker till fjällen imorgon. Just det. Familjen. Så vi ska packa sängkläder, overall, alltså allt som kan behövas tänkas att ha i fjällen helt enkelt. Men som sagt, väldigt, väldigt trevlig kväll igår. Det var oväntat mycket folk på stan. Så det var kul. Vi kom hem typ i kvart över ett. Någonting sånt. Så jag fick sovmorgon i morse. Kaffe på sängen. Det var väldigt, väldigt trevligt. Så vi ska packa. Och röja här hemma. Och liksom... Nollställa inför att vi kommer hem sen igen. Efter vi har varit borta. Helt enkelt. Vad tror du om det? Vad tror du? Jag håller på att packa. Allt är förberett, jag ska bara lägga ner en låda. Ja, han håller på. Ja, men det är perfekt, då kan jag nog lägga in det bättre. Det är safe in the car, tänker du. Eller är det någonting som är... Är det någonting som är... Vad heter det? Är det... Va? Farligt gods, eller inte farligt gods, men vad heter det? Att det är... Ömtålig, tack. Alltså, jag och... Ja, se. Vad är farligt gods? Jag kan inte prata. Jag vet inte vad farligt gods. Jag vet vad farligt gods är. Sånt som kan explodera. Ja, precis. Gasoltuber och sånt. Ja. Exakt. Familjen. Nu har ju Jonte och Malin åkt. Jag har packat ihop alla våra sängkläder och ytterkläder vi behöver med oss. Overaller och allt sånt. Så vi har ätit lite lunch. Vi käkade igår kväll. Vi grillade fläskytterfilé.
Så att vi hade massor med köttkorn, så då gjorde vi en svamppasta med fläskytterfilé. Det som fanns kvar liksom. Och nu ska jag lägga en ansiktsmask. Den här, alltså som ni ser, jag tror ni kan se det, att min hy har ju blivit så mycket bättre. Jag har verkligen bara lite så mörka spots kvar så här och här. Sen mina outbreak och liksom lite på halsen och så. Men alltså min hy har ju blivit sjukligt mycket bättre. Men det jag vill säga att den här tycker jag är så himla härlig att köra en gång i veckan. Den är från Kiehl's och det är sån här Deep Pore Cleanse Clay Mask. Det är väldigt trevligt. Men den är ganska liksom stark eller vad man säger, så att jag kör bara den en gång varannan vecka typ. Men jag är så glad över att min hy har liksom stabiliserats efter mina outbreaks. Den tror jag också det kan ha mycket med att man fick sol på sig en vecka. Sol gör ju mycket för huden. Sen funderar jag på om vi ska klä på oss och ta oss ner till lokalen en sväng, bara för att såhär, vi kommer inte vara där nu på ett tag, och dels för att komma ut lite från huset, och sen så har jag lite såhär, jag har IKEA-möbel jag kan skruva ihop, och så att jag och barnen kanske åker dit med Fredrik i garaget och grejer lite. Nu är det bråk där ute, vi får se vad som händer. Hallå! Precis lämnat barnen hemma nu. Jag ska gå på mitt söndagspass på gymmet. Alltid lika trevligt och jobbigt. Men jag tog med mig lite pre-workout. Jag ska visa. Barnens godisförråd. Jag brukar alltid försöka få i mig någonting. Vi åt ju lunch för inte så länge sedan. Men jag känner att jag behöver ha lite så här snabb energi. En klubba. Det är min mest stark av. Wow. Vad skönt det där var. Lika jobbigt som vanligt. Ska vi beställa mat? Ja, vi ska beställa mat idag. Och miniklubben. Kebab. Jajamän. Får jag kebab? Ja, det får du. Mamma, jag Ambrios, men nej, vi beställde ikväll, jag tror jag sa det, jag vet inte om jag sa det. Men gymmet gick i alla fall jättebra, jag har varit och stödhandlade lite frukost till imorgon bara. Och så att, vad var det jag skulle säga? Jo, vill du säga hej hej? Hej! Hej! Gullis! Jo, jag skulle säga att det är därför jag också beställer mat idag, för att vi ska åka iväg och då ringer det att ta mat här. Så att jag köpte bara lite frukost till imorgon bitti innan vi åker. Han vill ha! Ja, vi ska snart beställa. Nu ska jag gå in i grabbarnas rum och jag ska gå in i Laras rum och jag ska plocka fram kläder. Det känns som att vi inte ska... Ja, du kan hjälpa till, kom! Det känns inte som att vi kommer behöva ha så mycket kläder med, för att när man är i fjällen så där, alltså då skruttar man ju bara runt i underställ. När man inte är i backen liksom. Så att det är såhär, ja, varför skriver man då? Jo, man underställ. Och vi som är föräldrar och har barn som går och lägger sig ganska tidigt, så kommer ju inte vi vara liksom ute sent på kvällarna och så. Jag tänker att ändå, man vet aldrig om vi får för oss här, men vi äter på restaurangen. Så att grabbarna får med sig varsin skjorta, för då vet jag att de absolut kommer vilja ha skjorta på sig. Sen räcker nog med alltså, två tjocktröjor. L.O. Vi ska vara borta två nätter.
Och jag tycker att de kan åka i de här kanske. Vi är faktiskt inte så taggade på att åka bort. Mamma är jättekolrött. Men vi vet att det kommer att bli jättekul för barnen. Mamma, vi har väldigt låga förväntningar. Det ser ut till fiskare. Ja, väldigt låga förväntningar på att det kommer att bli kul. Alltså så här, för det är skitväder här och vänta, vi tror att det kommer att vara skitväder där. Mm. Så vi så här, ja, det blir vad det blir. Men jag tror ändå någonstans att det kommer att bli jättehärligt och jätteroligt. Så vi gör så här. Toppa jeans också. Om vi får för oss att gå på någon restaurang någon kväll. T-shirt där. 1, 2, 3, 4 räcker. En per dag. Och sen är det ju egentligen bara strumpor och kalsonger. Och jo, några mjukisbyxor. Sen får det vara bra. Sen får det vara bra. Vi hyr ju en lägenhet. En lägenhet. 2-våningslägenhet. Så där har de även tvättmaskin om det skulle vara så att man behöver tvätta någonting. Så då tänker jag att onödigt att ta med sig för mycket. Som jag gjorde till Gran Canaria. 4000 vad jag hade med mig för mycket grejer. Men jag packade ju också i all hast liksom. Lite så här i panik. Men nu inser jag om det är någonting de inte har här. Det är för fasen kalsonger alltså. Pyjamas. Här är det bra. Grabbarnas klar. Hej. Öser ner här. Det ska bli 15 minus. 10-15 minus i veckan. Och vi sitter och kollar sista minuten resor. Alltså, ni ser ju bakgrunden i IKEA-kassen där. Det är liksom, det är packat till fjällen. Men vi, alltså som jag sa ju det innan också så här, alltså vi är ju inte så taggade. Varför är vi inte så taggade? För att det är pissväder. Alltså när jag tänkte, när jag hörde med våra bekanta som vi ska, deras lägenhet. Då när jag sa bara, påsken blir jättebra. Och då tänkte, alltså vet du vad jag hade förväntat mig då, Fredrik? Jag hade förväntat mig liksom 5 grader, strålande sol. Precis som det brukar vara på påsken runt, alltså jag har ju varit i fjällen så många år vid påsk, runt påsktid liksom. Så jag hade ju liksom sett det framför mig. Inte 15 minus och moln. Va? Så Fredrik är inne i något slags, jag vet inte, alltså jag vet inte vad vi håller på med. Ska vi liksom göra det igen? Ska vi vara så spontana igen? Ja. Jag tänkte jag skulle sätta på, vi har ju ätit, vi har duschat, stökat undan lite och vi ska sätta på Masked Singer för grabbarna var så himla sugen på att se det. Och vi har inte heller sett det, jag har sett det någon gång så här förra året. Men jag tycker att det kan vara jättekul att kolla på med dem. Så vi ska sätta på det och se liksom reprisen. Grabbar! Ja? Ska vi kolla på Masked Singer då? Ja. Kom då, stäng av tv:n där inne. Stäng av tv:n. Vad säger ni? Jag har en fråga alla barnen. Alla barnen ställer sig här. Vem vill åka till fjällen upp med en hand? Inte jag. Jag. Okej. Vem vill åka till Fuerteventura? Räck upp en hand. Ja.
i morgonbitti. Hon landar i morgonbitti. Men vi måste kolla här. Kaoset som urartar sig. Boka, boka. Och så inser man att det var två veckor. Det var fel datum. Där vi hade hittat så här. Men det har vi gjort en gång. Ja, det har vi gjort. Nej, jag bokade ett år fel, Fredrik. Oh, just det. Vi får helt enkelt vänta och se vad som sker med oss. Helt enkelt. Ni som hänger med får ju veta vad som händer. Jag tänker så här. Jag tänkte först så här, ska jag prata? Jag vet inte. Jag bara så här. Men jag måste ju... Ni vill ju hänga med på liksom allt tokigt. Det här glaset har gått sönder, ser jag. Oj, det värsta skärvan i den. Ja. Hörrni, tack snälla för att ni har tittat på den här vloggen. Och hoppas ni vill hänga med vidare. Nu ska vi snacksa. Ta hand om er.